Han tillhör ju en av de riksdagsledamöter i SD som ju, får man säga, inte har fått förnyat förtroende inför valet. Han petades bort från valbar plats på riksdagslistan, och det nämnde han ju här också i sitt anförande, att han tyckte att han hade mycket kvar att ge. Han vill fortsätta jobba med försvarsfrågor. Och det skulle han ju inte få göra om han var kvar i SD helt enkelt. Mm. Han är ju en som man berättade själv, varit med i Sverigedemokraterna sedan 80-talet. Och vi har ju skrivit också om att han har kommit på kant med partistyrelsen och så vidare, olika frågor. Ja. Ligger det någonting i Ja, detta? Men det gör det väl säkert. Och det har ju på sätt och vis varit lite märkligt att han har varit med så länge. För han var ju partiledare och utmanades av Jimmie Åkesson och blev besegrad, men sen fick han ändå vara kvar. Och då måste ju alltså även den nuvarande partiledningen under lång tid ansett att han var en tillgång för partiet, att han var en länk till många gräsrötter helt enkelt. Men det är uppenbart, i och med att SD gick ut med sina riksdagslister centralt, att man är väldigt mån om att vara ett samarbetsalternativ efter valet i september. Att gå så hårt fram och peta en stor del av de nuvarande riksdagsledamöterna, det gör ju att man får en väldigt massa besvikna människor, och några av dem har då valt att hoppa över till det här nystartade partiet som egentligen är gamla SDU, alltså, som ju uteslöts från Sverigedemokraterna. Det var ju en segdragen konflikt mellan moderpartiet och ungdomsförbundet under många, många år. Och nu ser väl då Gustav Kasselstrand sin chans, eftersom det finns många, som sagt, besvikna personer, till och med en tidigare partiledare, som man ser chansen att locka över dem. Om det sen leder till att man får ihop några 4% och att det verkligen är några riksdagsmandat man kan erbjuda, det är ju en helt annan sak. Mm.